mycket. Jag hatar tången, jag kommer aldrig bli rädd av det. Fledermaus. Ja, det kan vi göra. Får jag halka? Jag sa precis det, vad fuck vad hårt det var. Och så halka. Ska se. Till innan. Kom se till det där nästa gång. Du spruta. Det är gör det. Den begår ju vatten. Ja, rafting är ju med båt, ja. Det var för lite vatten den här, va? Så är det med skolan, ja. Det är så varmt i vattnet. Känner ni vad varmt? Och skönt det. Fuck.